Jag var sjuk förra veckan, så det var därför det inte kom ut en video i fredags. Men nu så är jag frisk igen, så den här veckan så kommer ut en video på fredag och så en extra video på lördag. Woohoo! Och du får jättegärna berätta bland kommentarerna vad du vill se för video på fredag och så på lördag. Och i dagens video så kan man väl typ säga att jag har gjort som ett litet experiment. Och det jag har gjort är den här jättestora vattenpärlan. Kolla! Och för att göra den här stora vattenpärlan så använde jag ungefär samma recept som när jag gjorde såna här små Orbis tidigare i år. Och jag kan länka den videon i beskrivningen. Jag började med att ta en kastrull och hällde i 1,5 tesked sån här agarpulver. Och så hällde jag i 3 deciliter kallt vatten och så vispade jag ihop det här. Och när jag vispat klart så värmde jag upp den här blandningen på spisen och så lät jag den koka någon minut. Och så tog jag av kastrullen från plattan och blandade i lite blå karamellfärg. Och nu är ju det här ganska så varmt, så innan jag fortsatte så lät jag det svalna lite grann. Och sen när smeten hade svalnat lite grann så hällde jag ner den i en flaska. Och för att det skulle gå lite lättare så använde jag en tratt. Och av någon konstig anledning så blev den här smeten nästan mer att se grön ut trots att jag använt blå karamellfärg. Och när jag hade all smet i flaskan så blåste jag upp en ballong och sen så snurrade jag ihop öppningen på ballongen. Och det här gjorde jag bara för att jag sen skulle kunna trä ballongen över öppningen på flaskan. Och det här är ju precis samma metod som jag använt tidigare när jag har gjort stressbollar. Och när ballongen satt fast på flaskan så vände jag på allting så att den här smeten kunde rinna ut från flaskan ner i ballongen. Och när den här flaskan typ var tom så tog jag försiktigt av ballongen och sen så släppte jag sakta ur all luft. Och sen när ballongen var tömd på luft så knöt jag ihop den och så var det dags att låta den här blandningen stelna. Och för att göra det så la jag ner den här ballongen i en skål med kallt vatten och sen lät jag den ligga där i ungefär 2 timmar. Och när 2 timmar hade gått så klippte jag bara upp ballongen så jag kunde få fram in den här stora vattenpärlan. Och jag tyckte den blev så häftig. Jag hoppas du gillade videon och så ses vi igen på fredag och så på lördag. Hej då!